Så här. Två föremål. Och nu tänker jag ge er hastighetskomposanter. Det här är bara påhittat nu i all hast. Så jag vet inte om det kommer att trassla. Så. Och vi kan ju välja i stort sett vad som helst. Två och tre där. Och så ett och minus tre där. Det säger jag. Det finns en punkt där de här två föremålen kommer att kollidera. Om vi nu har positiv riktning åt höger och positiv riktning uppåt. Och så säger vi att det här är en skala då, en meter per sekund. Då skulle jag rita vektorn VA. Så att den har sin spets här. Då får den vara två enheter till vänster och tre enheter ner. Fast vi ska göra det dubbelt så stort då. Så, därifrån. Och varför ska så. Så här har vi VA. Okej. VB. Nej, just det. Det var inte så jag tänkte. Visst plats på de två. Så. Då har vi tre enheter. En, två, tre enheter där. Och så en enhet ner. Där har vi den då. Så kolliderar de. Och det jag vill att vi ska undersöka. Det är vart de här kommer att ta vägen om vi säger att stöten är fullständigt elastisk. All energi bevaras. Och det där är väl, nu ska vi säga VA1 och VB1 ska vi väl kalla dem egentligen. Vad har vi att använda oss av? Lagen om rörelsemängdens bevarande. Ja. Och att den är fullständigt elastisk. Så vi kommer behöva räkna ut EK1 är lika med EK2. Ja. Och nu är ju lagen om rörelsemängdens bevarande en vektorekvation. P1 som vektor är lika stor som P2 som vektor. Och då kan vi egentligen teckna nu och det kommer att vara tre stycken ekvationer. En vektor för rörelsemängden i x-led, eller en ekvation för rörelsemängden i x-led, en ekvation för rörelsemängden i y-led och en ekvation för rörelseenergin. Rörelseenergin är ju ingen vektor. Så tre ekvationer. Och då kan vi redan nu notera någonting intressant. Hur många okända har vi? Ingen. Vad är det vi söker? Slutresultatet. Ja, vilka hastigheter kommer de här att ha efter kollisionen? Vi söker VA2 och VB2. Det är bara två okända. Behöver vi verkligen tre ekvationer då? Nej. Kruxet är att de här två okända är ju vektorer. Som har då en oberoende x-komposant och y-komposant vardera. Så vi söker egentligen fyra okända. Vilket betyder att om jag tänker rätt så finns det flera möjligheter här. Vilket i sin tur betyder att vi behöver liksom kunna illustrera dem och fundera på dem. Och det är det jag vill få göra då. Jag vill göra en dynamisk representation av kollisionen. Men vi kan ju börja med att se
Vad... Hur kommer de här ekvationerna att se ut? Det vill säga rörelsemängden i x-led innan kollisionen och rörelsemängden i x-led efter kollisionen. Hur kan vi teckna dem? MAVAX. MAVA1X är föremål A's rörelsemängd innan kollisionen. Och sen har vi föremål B. MBVB1X. Här är den totala rörelsemängden innan de kolliderar. Efter kollisionen har vi MAVA2X och MBVB2X. Och det är de här två som är okända. Massorna och hastigheterna innan vet vi. MAVA21Y är då föremål A's rörelsemängd i Y-led. Den tillsammans med föremål B's rörelsemängd i Y-led ska vara samma som summan av deras rörelsemängder i Y-led efter kollision. Så. Dessutom ska rörelseenergin vara bevarad. Halva mb2, men förvarande. Jag skriver den här först. Precis. VA2. Det är ju farten här. Ja. Ska vi se då, VA1 och VB1 får vi kalla dem då. VA2 kvadrat plus en halv MB VB2 kvadrat. Det där är vår ekvation. Jag tänker förenkla den lite grann innan jag skriver upp den i vårt ekvationssystem. Jag tänker till att börja med multiplicera den med 2. Okej. Varför då? Och då blir jag av med alla halvor, va? Sen tänker jag nu då, VA1 och VB1. De hänger ihop med de här, va? VA1 är ju resultanten till de där två. Det vill säga vi räknar ut den som en hypotenusa. Och då så sa vi det, då skulle jag ta VA1x i kvadrat och lägga till VA1y i kvadrat. Och så skulle jag dra roten ur det för att få VA1. Men nu är det inte VA1 vi vill ha in här, utan det är VA1 kvadrat. Så om vi istället tänker att VA1 kvadrat är summan av deras kvadrater, så slipper vi skriva upp kvadratrötterna också. Så det betyder att den där kan jag alltså byta ut mot VA1x kvadrat plus VA1y kvadrat. Skriver vi så här då. VA1x kvadrat plus VA1y kvadrat. Och föremål B's rörelseenergi. VB1x kvadrat plus VB1y kvadrat. Ska vara lika med rörelseenergierna efter kollisionen. Så. Och här kan jag ju utan vidare sätta in de givna värdena. Det kommer att ge mig kända värden på båda vänsterleden här. Men sen kommer jag ha hastigheterna efter kollisionen. Det är fyra variabler som jag inte vet. Och
Vi skriver om den då med värdena insatta. 2 gånger VA1X var 2 plus 1 gånger VB1X var minus 3. Skriver upp vänsterleden först här under varandra. 2 gånger 3 plus 1 gånger 1. Och här har vi 2 gånger VA1X kvadrat. 2 i kvadrat plus 3 i kvadrat. Och så 1 gånger minus 3 i kvadrat plus 1 i kvadrat. Vänsterleden kan vi alltså räkna ut värden på. Jag tänker vi gör det. 4 minus 3, det är 1. 6 plus 1, det är 7. Vad är det här då? 9 plus 4 är 13 gånger 2 är 26. 9 plus 1 är 10. 26 plus 10 är 36. Och sen blir det lite enklare här i högerleden också eftersom vi kan sätta in massorna. Massa A var 2. Och jag tänker nu göra ett litet variabelbyte här också. Jag tänker inte kalla dem för VA2X och VA2Y och VB2X och VB2Y. Utan jag byter ut. VA2X kallar jag nu för VX. VA2Y kallar jag för VY. Och sen föremål B här får heta UX. Och UY. Så slipper vi skriva så många små bokstäver. Ja, jag trodde jag hade med bläck för dem under bokstäverna. Så då tar vi dem då. Massa A och massa B, de var 2 och 1 kilo. Så 2 gånger VA2X skulle jag kalla VX. Plus 1 gånger VB2X skulle jag kalla UX. Och sen tar vi samma då, men det blir 2 VY plus 1 UY. Är det okej? Okay? Ja. Och så de här då. 2, och nu är det VX och VY vi ska bilda komposanten till, eller resultanten till. Och så 1 där, UX kvadrat plus UY kvadrat. Okej, okay, jag kan se ett direkt problem. Vi behöver 2 mer ekvationer för att lösa det. Jag tror det räcker med en. Gör det? Vi har 4 variabler. Eller hur? Vi har 4 okända variabler och 3 ekvationer. Ja, ja, det är... Vi behöver lika många ekvationer som... Ja. Så om vi gör så då. Och så säger vi att det där är 3 ekvationer. Men sen säger vi att vi låter hastighetskomposanten i x-led vara ett godtyckligt värde A. Det vill säga, Vx kan få vara 0. Vad skulle hända då? Ja, då skulle den här få en komposant i x-led som är 0 efter kollisionen. Och då kan vi lösa det för de andra 3 och se vad som händer. Men Vx skulle också kunna vara 1. Det vill säga att den där fortsätter åka åt höger. Eller minus 1. Att den börjar åka åt vänster. Och alla de där är ju i så fall lösningar till den elastiska stöten. Är det inte bara en partikulär lösning? Jag kommer att kontra dig om någon lösning. Ja, det kan man ju säga. Precis. Så vi kommer ju även här att få ett oändligt antal lösningar egentligen. Men jag vill se nu då, hur kommer de att se ut? Är alla de tänkbara och möjliga? För alla hastigheter som beror på A. Ja, precis. Det är precis det jag vill göra. Och jag tror att räknaren kan hjälpa oss en bit på vägen där. Kan vi inte söka och använda det? Jag tror att vi ska lösa det här. Jag vill inte lösa den här ekvationen för hand. Det kan vi göra, men jag tror att det är
att lägga tid på lite onödiga delar. Du sa att vi skulle hitta på egna lösningar. Ja, det var så jag tänkte, men nu det tog det vägen åt ett annat håll. Ja, jag hoppas det. Vi får se, för att jag är inte säker på att jag kommer att klara av att rita det här resultatet. Jag tror inte att det kommer vara väldigt konstigt som ser en spire. Ja, det är det där att jag tänker att det vore kul att rita vektorerna och att de kan peka åt olika håll då för olika... Ja, vi kunde rita vektorerna i... Det går. Kan man rita söt? Ja, på det där sättet kan vi ju göra det, men... Mm. Vi ska se nu då. Om jag får dela min skärm här. Ja. Visa oss och lära oss hur vi gör animeringar. Ja, kommer ni ihåg hur vi löser ekvationssystem? Det där konstiga... De här klamrarna är inblandade, eller vad tänker du? Väl, vi behöver ett koordinatsystem för det där tangentbordet. Ja, nej, nu tänker jag bara skriva in den där ekvationen, jag tänker inte rita någonting än. Först av allt, mitten över. Om vi... Vad sa du? Först av allt mitten över, är det inte den vi använder? Mitten över? Första rad, mitten... Kolumn, inom kolumn här. Ja, använder jag fel ord? Rad är horisontell. Ah. Första rad, jaha. Första kolumn. Första kolumnen. Andra raden. Ja, ja, just det. Den man använder. Mm. Den dyker upp. Men vi vill stoppa in den i en solve-funktion också. Så det blir lite skrivande om vi inte... för det jag kan göra här, jag kan få fram flera rader om jag vill. Gör så. Så det jag tänker att jag gör, det är att jag går in under algebra. Och ber att få lösa ett ekvationssystem. För då kommer den att göra en mall åt oss. Utifrån hur många ekvationer vi vill ha. Vi ville ha 4 ekvationer. Sen ville vi ge våra variabler namnen då. Vx, Vy, Ux och Uy. Eller hur? Ja, A är ju våran godtyckliga konstant. Alltså den stoppar man bara in som... Ja, precis. Det är den jag tänker mig att vi ska kunna variera. Och med den varierar vi ju direkt Vx, men vi kommer ju också variera alla andra. Mm. Så att här får vi nu då 4 rader i vårt ekvationssystem. Den hade vi kunnat få fram där, men då skulle vi också komma ihåg att vi ska skriva solv och så ett kommatecken och så en sån där lista med variabler. Så det är därför jag tycker den där är enklare. Så vi får se här nu då. Om jag skriver in att Vx vill jag ska vara lika med A. Då skriver jag så, va? Ja. Och sen vill jag att 2Vx plus Ux skulle vara lika med 1. Och så vill jag att 2Vy plus Uy skulle vara lika med 7. Och så vill jag till sist att, hur ska vi skriva? 2Vx kvadrat plus 2Vy kvadrat ska vara lika med, nej, plus. Jag är inte klar. Plus Uy Ux kvadrat plus Uy kvadrat är lika med 36. Är lika med 36. Kolla. Och vi får funktioner. Ja. Går det att se vad det står här? Är det för litet? Det går att se. Ux, Uy. Vx, Vy. Har fått varsitt uttryck. Och Vx lika med A var ju det enkla här, va? Det bestämde vi egentligen med den ekvationen. Sen är det lustigt nog så att vi får 4 till förslag. Jag vet inte om det är alla. Jag hoppas det är alla. Det står or här, va? Så
antingen har vi den uppsättningen eller så har vi den uppsättningen. Kopiera den och sätta den in i notisen. Ja, om vi börjar att fundera på hur kan det komma så att vi får två stycken möjliga lösningar? Att hastigheten är inte då. Precis. Vi har en andra grads ekvation inblandad. Och det vi vill göra nu då, det är ju att titta på, om vi börjar med en utav lösningarna. Vi skulle kunna ta en partikulär lösning. Vi skulle kunna kolla vad säger räknaren att det ska hända om vi låter föremålet A inte ha någon hastighetskomposant i x-riktningen. Vi låter den vara noll efter kollisionen. Och så frågar vi, jag tror jag frågar ungefär lika med här nu. För då ser vi här att i så fall så ska ux vara lika med 1 och uy vara lika med minus 1,2. Hur skulle det se ut? Så ux är... Det är vb 2 x. Mm. Så det är den blå här. Den kommer att studsa med en röd hastighet. Åt höger, ja precis. Men neråt. 1,19 neråt. Ja, precis. Så en åt höger och 1,19 neråt. Det är intressant. Så då skulle det där vara helt enkelt VB2. Och då kan VX vara 0 och då kommer VY att vara 4,1. Vad betyder det? 1, 2, 3. Hitta upp någonstans. Detta U i minus 5. Så det där skulle vara en okay, algebraisk i alla fall möjlighet. De här två kolliderar. Den ena kulan vänder och åker neråt, den andra kulan stöts iväg snett upp. Ah, jag tittar på fel svar. Men det är tydligen inte den enda elastiska stöten. Det finns två. Ja, dels så finns det två stycken lösningar här. De skulle vi kunna roa oss med att rita in. Bara för att se. Om vi kollar här. Vi skulle kunna tänka oss att ux blir 1 och uy blir 5,86. Oj. Jättestor alltså. Den skulle i så fall sticka iväg med en x-komposant 1 och en y-komposant som blev väldigt stor. Hur ska vi rita den? Jag ritar den sträckad upp hit. Då. Den får inte riktigt plats på tavlan ens. Det skulle vara en alternativ hastighet VB2. Att den här som kommer från höger studsar och sticker iväg ditåt. Hur skulle i så fall den andra kulan studsa? Ja, den har fortfarande hastighetskomposanten 0, vad ser vi? Vx är 0. Men då skulle den behöva få en mycket lägre hastighetskomposant i y-led. Den skulle behöva studsa på det där sättet. Ja, alltså V, A är ju större än V. Det är ju mer massiv. Ja, just det. Så den har väl överfört mer. Den har överfört nästan all sin energi till. Det är ju det handlar om. Hur mycket energi överförs från den ena till den andra och hur mycket rörelsemängd överförs. Så i första stöten måste den behålla nästan all energi. Vad säger du? I första stöten måste den ju nästan behålla all energi. Sen att V och B. Ja, det ser ut som att den här har saktat in lite grann, va? Ja. Och då måste den här ha accelererat lite grann. Och i den andra stöten så var det tvärtom. Precis, då blev det tvärtom. Då bromsade A in. Och stannade nästan. Och den där stöttes iväg med en mycket högre hastighet. Så det blir ju lite mer... invecklat helt enkelt med tvådimensionella stötar. Det känns som vi behöver veta hur mycket det ändrar, eller hur mycket energi den vill överföras. Ja, vi kan kanske kika på det. Nu, alltså, precis. Men, hur fördelar sig energierna mellan de för och efter? Hur vill energi fördela sig? Ja, och det beror ju egentligen på hur den här kollisionen går till. Vad är det för kraft som överför rörelsemängden? Vad är det för kraft som är inblandad i impulsen? Hur är den riktad? Det är ju det som kommer att avgöra
den kinetiska energin som vi har upptäckt där. Alltså det beror helt på att se att du har två stycken kulor, hur de träffar. Ja, precis. Med vilka vinklar. Vi kan få elastiska stötar med väldigt många olika utfall. Även om de är entydigt definierade. Hur är det? Om vi tänker bara kort. Om vi har bara endimensionella rörelser. Det som händer då, det är ju egentligen att vi blir av med en av ekvationerna. Men vi blir också av med två av variablerna. Ja, fyra, precis. Det är ingen icke-variabel alls. Nej, precis. Så det betyder att när vi i endimensionella fallet har att göra med en elastisk stöt, där vi vet precis de här ingående massorna och hastigheterna, då är det möjligt att entydigt bestämma hastigheterna efter kollisionen. Så när som på att vi har ju även här då en kvadratisk ekvation, så vi kommer att få två lösningar. Men det blir inte oändligt många lösningar.